Greta, Ida, Greta, Julia, Greta, Dora, Fina, Filip. Nu börjar jag komma in på moderna krypton. Jag tänkte inte snacka så mycket om matematik. Men en matematisk operation jag kan i alla fall ta upp som heter XOR. Man översätter först meddelandet till ettor och nollor. Som datorn brukar jobba med ettor och nollor. Och typiskt om det är vanlig text så kanske man har en tabell. En tabell man kan ta för ASCII-tabell. Då har du värden för varje bokstav. Okej, så om det är 1010 i klartexten. Och sen nyckeln är 0110. Och så gör man XOR mellan klartexten och nyckeln. Då funkar det så här. Du liksom kollar uppifrån och ner. Så att de här bokstäverna i klartexten så ramlar neråt. Om det står en nolla i nyckeln så ramlar den rakt igenom. Nollan är liksom ingen motstånd. Den ramlar rakt igenom nollan och så blir en etta i kryptotexten också. Men om det står en etta i nyckeln här så kommer klartextbiten flippas. Här står också en etta i nyckeln och en etta i klartexten. Så den här ettan kommer att flippas den också. Så blir det en nolla. Medan den här nollan som står här kommer ramla rakt igenom. Så står en nolla i nyckeln. Och det fiffiga med det här nu är att om du gör XOR en gång till. XOR mellan nyckeln och kryptotexten. Så voilà. Så får man tillbaka klartexten. Så att klartext, XOR nyckel, det blir kryptotext. Sen XOR nyckel en gång till. Får tillbaka klartexten som var sedan början. Och det här är en ganska fiffig egenskap hos XOR. Och om det är så att nyckeln här är lika lång som klartexten, då kallas det för en one-time pad. Du har lika mycket nyckelmaterial som textmaterial som ska skickas över. Och det visar sig att den är helt säker. Den har perfekt konfidentialitet. Man kan först kolla att det stämmer här. MX och K blir C. CX och K blir M igen. Och då kan man bevisa det genom att byta ut det här C mot MX och K. MX och K, sen X och K igen. KX och K tar ut varandra och blir bara nollor kvar. Och MX och massa nollor blir M. Och så beviset för att det är säkert. Det är inte ett matematiskt bevis det här, men man kan intuitivt förstå. Om man tänker sig att Eva snappar upp en kryptotext C, men då har hon fortfarande ingen aning om vad meddelandet är. Hon ska dekryptera den, hon tar C, X och K. Om hon gissar en nyckel K, då kanske det visar sig att meddelandet blir C, X och K som hon har snappat upp. Kanske blir Miljöpartiet. Men så tar hon C, X och en annan nyckel, K2. Då kanske det blir Piratpartiet. Eva har ingen aning om texten är Miljöpartiet eller Piratpartiet. Det kan bli båda två. Det beror bara på nyckeln och Eva känner inte till nyckeln. Hon har ingenting att gå på. Hon kan använda alla datorer i hela världen. Hon har ingen aning om vad meddelandet är. Men om däremot Alice och Bob inte känner till så mycket om kryptering och råkar skicka två stycken meddelanden med samma nyckel, då helt plötsligt, istället för omöjligt, så blir det istället väldigt lätt för Eva att lista ut vad båda meddelandena är. Det vill säga att Alice skickar först M1 XOR K, det är första kryptotexten C1. Sen skickar hon M2 XOR K, samma nyckel K. Blir det C2. Kan man se vad som händer nu om Eva tar C1 XOR C2. C1 är M1 XOR K, C2 är M2 XOR K. De XOR varandra, K och K tar ut varandra. Kvar blir bara M1 XOR M2. Och då visar det sig att alla spår av nyckeln K har försvunnit. Alla spår av krypteringen är borta. Du har bara två stycken klartexter XOR varandra. Om det här till exempel är ASCII-text så finns det lite egenskaper i ASCII-kodningen som gör att det blir extra lätt att knäcka. Framförallt ASCII-koden för mellanslag som är 20 hex. Om du tar till exempel ett litet A, XOR 20 hex, då får du ett stort A. Så har du ett stort A, XOR 20 hex, får ett litet A. ASCII-koden för mellanslag switchar mellan små och stora bokstäver. Och det här är en liten sån här egenskap man kan använda för att få ut klartexten M1 och M2. Och det finns också redundans som gör att det går att knäcka. När hon listar ut M1 eller M2, ja, om vi säger att hon listar ut M1, då kan hon ta M1, XOR, C1 och få ut K. Och redundans som jag nämnde, ja, det betyder överflöd av information. Så då kan man till exempel tänka sig veckodagarna. Om man har 7 veckodagar, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Längsta antal bokstäver är torsdag, det är 7 tecken. Så om man skulle lagra en veckodag vilken som helst, då kanske man ska reservera 7 tecken. Men varje tecken i ASCII-tabellen tar 8 stycken bitar. Så att sammanlagt då för en veckodag så blir det 7 tecken gånger 8 bitar. Det blir 56 stycken ettor och nollor för att lagra en veckodag. Så kan man säga i ett idealt fall så hade det kanske räckt med 3 ettor och nollor. Man ser med 3 ettor och nollor kan du få 7 olika kombinationer. Så att redundansen här, det är så mycket vi använder, vilket var 56, delat med så mycket det behövdes, 3 bitar. 56 bitar delat med 3 bitar, redundansen är 18,6.
Och då visar det sig att om man har till exempel ett packningsprogram, SIP eller G-SIP, B-SIP, 7-SIP, någon typ av packningsprogram, så kan man klämma ut redundansen ur en ASCII-fil. Och det här kan man också tänka sig intuitivt, att det blir lättare att knäcka om det är mycket redundans. För att försvåra för Eva, så kanske Alice, som hon ska skicka en ASCII-text, borde komprimera den först innan hon krypterar. Och det här är ganska smart. Det gör att det faktiskt blir svårare att knäcka. Du har inga mellanslag när du tar M1, XOR, M2 till exempel, om du har en two-time pad. Men en sak som gör det lättare att få ut M1 och M2, det är att de här olika packningsprogram lägger på en känd header i början, några stycken bytes som talar om att det här är en zip-fil och vilken version här jag har. Om Eva känner till att men det här är nog zip-filer de har skickat, då kan hon lista ut lite grann, va? Då har hon någon, en delvis känd klartext. Hon känner till de första bytesen i klartexten, och det gör det mycket lättare för henne. Det bästa man kan göra i det fallet är att skala bort den här magic header. Skicka bara råa komprimerade data. Sen när Bob ska ta emot det, dekrypterar, lägger tillbaka headen, sen packar upp det. Det är lite opraktiskt att använda one-time pad, så man måste ha så mycket nyckelmaterial, lika mycket som texten man ska skicka. För att göra det mer praktiskt kan man använda en pseudo-random generator, eller PRG. Det är en algoritm som genererar en ström med ettor och nollor. 1100101100110 och så vidare. En ström med till synes slumpmässiga ettor och nollor. Grejen med den här algoritmen är att om du sidar den, du ger den ett frö, och det här fröet kan vara typiskt nyckeln K, så kommer du skicka ut en ström som kommer se helt slumpmässigt ut, massa nollor och ettor. Men om du sidar den en gång till med samma K, så kommer den här strömmen att upprepas med ettor och nollor. Och det här är ganska smidigt då, för då kan Alice ta nyckeln K och få massa ettor och nollor, och sen tar hon ettorna och nollorna XOR meddelandet för att få kryptotexten C. Bob tar kryptotexten C, sidar samma algoritm med samma nyckel K och kommer då få samma ström med ettor och nollor XOR C, och kommer då få tillbaka M. Och det här är i stort sett lika säkert som en one-time pad, om PRG är kryptografiskt säker. Och ett vanligt fel, man inte använt en kryptografiskt säker pseudorandom number generator, till exempel en linear congruential generator, kan man slå på Wikipedia om man vill veta vad det är, eller i libc pseudorandom. Det finns även sådana som man har ansett vara säkra, som till exempel RC4. Om man skriver HTTPS, det finns vissa svagheter i RC4. Den här strömmen av ettor och nollor, den genererar 8 stycken. 8 ettor och nollor blir en byte. Och då borde sannolikheten för alla de här 256-talen vara lika. Den borde vara 1 genom 256. Men det visar sig att det är inte riktigt lika stor sannolikhet för alla tal. Till exempel det andra talet är sannolikheten 2 genom 256. Att det ska bli en nolla. Men det borde egentligen vara 1 genom 256. Man kan tycka att det spelar väl ingen roll. Men det gör det. Bara det lilla felet i RC4 gör faktiskt att under vissa förutsättningar, om man skickar samma meddelande tusentals gånger och krypterar med olika nycklar, så kan du få ut delar av meddelandet. Så RC4 hade en känd svaghet, den används till exempel i SSL och TLS. Den används i WEP, och WEP innehåller andra svagheter som är ännu allvarligare än att den använder RC4. A51, A52 användes för mobiltelefoner i GSM. Sen E0 är något som används av Bluetooth, och CSS, strömmande krypto, som används på DVD-skivor. Och som ni kanske känner till, DVD-skivor går att kopiera. Det beror på att CSS inte var ett säkert krypto. Det är knäckt. E0, det är också knäckt. A51, A52, också knäckta. Så GSM är inte heller säkert. Däremot 3G, det använder något som heter Snow, strömmande krypto. Den är däremot lite säkrare. Så 3G, det är svårare att knäcka mobiler som använder 3G. Men ett sätt då, om den använder 3G, det är att störa ut 3G. Och då kommer mobiltelefonen ge fallback till GSM. Om den liksom inte har kontakt med någon 3G-basstation, då kommer den backa tillbaka till GSM och sen försöka snacka GSM istället. Och 4G, de använder något som heter Kazumi. Men sen hittar man svagheter även i Kazumi. Så nu har man ändrat sig i 4G-version LTE-A, så har den gått tillbaka till Snow. Allra bästa använder någon som E-Stream, finns det en tävling. Målet med tävlingen var att hitta en ny algoritm för strömmande krypton. Och du kan gå in på Wikipedia, det finns ett antal kandidater som har gått till final. Det bästa är att välja någon av dem. Salsa 20, Sosimanuk eller Grain, Mickey och Trivium, som är snabba i hårdvara. Här så har du ett exempel på när two-time pad kan uppträda i praktiken. Det är också snott från Coursera Krypto 1.
finns något som heter point-to-point tunneling protocol. Etablera en tunnel mellan Alice och Bob, en så kallad VPN-tunnel. Alice skickar massa meddelanden till Bob, M1, M2, M3. Bob skickar massa meddelanden till Alice, S1, S2, S3. Alice på sin sida, ja, hon sidar en PRG med en nyckel K, så får hon ut en strömmätare 1 och 0 och så tar hon den här strömmen XOR M1, XOR M2, XOR M3. Men Bob på sin sida sidar samma algoritm med samma K och tar S1, S2, S3 XOR den här strömmen. Och då kan man se att det uppstår faktiskt en two-time pad. Om man tar M1, M2, M3 XOR, S1, S2, S3, bang, försvinner alla spår av PRG och K. De släcker ut varandra. Det här är alltså i VPN-protokoll som används än idag. Det finns uppgraderingar till PPTP där det här felet är fixat. En förbättrad PPTP är att använda två separata nycklar. Ett för att skicka i den här riktningen från Alice till Bob. En annan nyckel för att skicka i den här riktningen från Bob till Alice. Men båda sidorna måste känna till båda två naturligtvis. Så de kan både kryptera och dekryptera. Skicka och ta emot. Här har vi exempel på en till two-time pad som uppträder i praktiken. I webb har ett meddelande M, så lägger du på en checksumma på slutet. XOR, någonting som kommer ut en pseudo-random number generator som råkar vara RC4. Det enda man gör är att ändra på den här IV. Man stegar upp den ett steg. Nyckeln K här borta, den är lika för alla meddelanden. Man stegar bara upp IV ett steg varje gång. Och det här, det blir två attacker. Den ena attacken, det är att nycklarna är väldigt lika varandra. Då kan man göra något som heter related key attack. Och ett annat problem är att när man botar om den här roten, i många implementationer så nollställs den här IV. Och då får man en two-time pad. Huh? Om du botar om den och så börjar du köra. Och Eva sitter och lyssnar. Spelar in trafiken. Jaha, bra. Så botar du om den här igen. Så börjar den här om från noll igen. Börjar de prata med varandra. Eva spelar in trafiken igen. Så kan de ta den första trafiken, X och den andra trafiken. Så försvinner alla spår av nyckeln. Och jag sa att one time pad är 100% säker när det gäller konfidentialitet. Men däremot när det gäller integritet så finns det ingen säkerhet alls i en one time pad. Om vi säger att Eva här plötsligt får superkrafter och inte bara kan avlyssna trafiken utan kan sitta i sitt lilla hus där, radiohus mellan Alice och Bob, och till och med modifiera kryptotexten. Alice krypterar MX och K och får ut C. Och Eva här borta, istället för att bara skicka vidare C till Bob, så tar hon C. Vi har XOR P. Och P är ett värde som Eva själv har lagt till här. Och när Bob dekrypterar, han har ingen aning om att det han har tagit emot här inte är samma sak som Alice skickade. Så han försöker dekryptera det här igen genom att ta det han tog emot, XOR K. Och resultatet blir då istället för M så blir det M XOR P. Så här kan man säga att Eva, utan att känna till nyckeln, så kan hon påverka resultatet. Om det är en finansiell transaktion och det står skicka 100 SEK, svenska kronor, i meddelandet. Om Eva nu råkar veta vart den här ettan står, så kan hon hitta på ett P här. Hon vet att det står en etta, vilken position den är. Ja, men jag vill ändra det här till 900 kronor. P i det här fallet, om det är någonting annat än en nolla, när Bob dekrypterar det här, kommer M förändras. Så hon ska hitta på ett P här där det står X på den här positionen, där det står en etta i meddelandet. Och X i det här fallet kan hon räkna ut genom att ta ASCII-koden för 1, XOR, ASCII-koden för 9. Och då får hon ut 8. Så hon skriver 8 på den platsen. Kaboom, så blir det skicka 900 SEK när Bob tar emot meddelandet. Utan att Eva här kände till nyckeln. Man kan använda RC4, hur säker algoritm man vill. Vilken som helst av Kazumi eller de här moderna Snow. Den här attacken funkar ändå, så länge man inte har någon integritet.